Kom, nu går vi till Pokémon-korten. Nu går vi till Pokémon-korten. Vad gör du? Hej då, nu går vi! Oj, jag ska inte glömma den här. Då ska vi filma och lägga telefonen på. Hej och ni välkomna. Pappa, ta den här du. Ta den. Jag ska ta med Pokémon-korten. Va? Ja. Men här kan du ju filma Pokémon-korten. Här är ju nej, det är mitt rum. Vi ska det är bara... bättre ljus här. Nej, vi tar i mitt rum. Hejsan, ni välkomna till en ny på en spooky kanal. Vadå? Det är stängt här. Liksom van över. Är Chris där här? Oj. Vad händer? Hej och ni välkomna! Nu till en video på våran kanal. Idag ska vi göra så här. Vi är i mitt rum. Det är kallt i ditt rum. Ja, det är därför det är så kallt. Vi ska vara här inne. För att göra en YouTube-video på. Och kan du lägga den där strumpläggaren? Så kan vi filma. Men... jaha, du tänkte så. Smart. Vad tycker du? Va? Vänta, så här får man göra. Hej! Tada! Men nu ska vi visa Pokémon-korten. Nu ska jag spela idag ett spel. Så jag ska lära pappa. Ja, men då lära mig? Jag kan. Hur vet du det? Jag kan. Hur vet du det? Okej, pappa kan inte. Jag lovar. Jag lovar och svär. Han kan inte. Han kan inte det här. Alltså jag lovar och svär. Liksom, han kan inte det här. Han. Vi har några Pokémon-kort här som vi ser. En liten. Vi gör så här. Och ja, vi ska. Men vi gör en video på riktigt. Ja, du är YouTuber. Men kom pappa, vi ska. Okej, vi ska göra så här. Jag blundar och jag ska ta några kort i mitt däck och pappas kort. Och jag gör så här en. Hur många kort har vi? En. Vi ska räkna först. 2, 3. Kan du räkna? Det är jättefort. Jag är jättelångsam. Vad ska jag räkna? Du ska räkna alla korten. Det ska vara 1, 2, 3, det ska vara 20 4, 5, kort var. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hämta mina kort. Fort! Du. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Ta upp, pappa. Ska jag se hur många kort från in din hand? Jaha. Blanda ditt däck. Men det är obehagligt känsla liksom. Jag blandar mitt däck. Sådär. Jag har blandat klart. Mm-hmm. Och då ska vi ta 5 kort från högen. Mm-hmm. Och vi ska lägga dem i, du ser det här. Vi ska lägga dem i ordning, mm-hmm. För då får de mer liv och de blir bättre. Det känns det som. De blir bättre då, pappa. Vi kollar 60, om den här skulle vara, den där skulle vara i vatten. Så skulle vi göra så här. Vi får visa för publiken, de fattar här. Ingenting. Vi ska göra så här, att vi har de där, ni ser där i toppen i hörnet. Det är så här. Att jag har den här. Du ser, men sluta. En magikar. Sen har jag den här också. En pins, ja. Han är bara talking. Och sen har jag... nej. Skiddo! Okej. Okay. Och en Feebas. Nej, men sluta. Okej, okay. Nu har jag så här. 2 elektriska kort. Mm-hmm. Då kan jag göra så här. De har bara kört så här. Ja, men det är ingen video då. Men då gör jag så här. Kolla, jag lägger ut den där. En Pikachu. Se, en Pikachu här. Fast, då ska jag göra, då är det min tur igen. Mm. För jag har en elektrisk. Då gör jag så här. Och då, om du lägger ut en Pokémon så tar jag 20, nej, då tar jag 50 skada på dig. Mm. Och då får jag 60 liv och 70. Ja, men då blir ju min Magikarp ledsen och går hem.
Nej, men det går inte. Ja, men du kan göra så här, lägg ut den. Har du någon mer vatten? Ja, det har du. Ja, du kan lägga ut dem. Då är det så här, att de får liv. Du ser där i toppen i hörnet. Okay. Det är livet. Så det är så här, att nu ska jag ta två kort nu. Mm. Jag fick mer vatten. Skön, jag lägger ut mina vatten. Nej, men det är min tur. Jag fick en till vatten. Nej, men det är min tur. Vatten! Nej, men det var min tur. Det var min tur. Jag lägger ut vatten, sa du. Det var min lägger tur. Lägger ut vatten. Nej, men det var min tur. För du hade redan dragit det, så ta två kort från handen. Vadå? Ja, men katten, filma inte mot katten. Den är så himla tokig. Okej. Det är så här att jag gör så här. Det kommer inte ta det här. Det vet jag. Jag gör så här. Jag lägger ut så här elektricitet. Och jag gör så här. Och sen gör jag så här. Du har ingen chans, för jag lägger ut min skeptile här. Skitsark. 140, kolla. Det går inte. Du måste ha någon mer gräs. Nej. Ja, två gräs till. Mm. Jag lägger ut dem. Har jag vunnit nu? Nej. Gud, vilka bra kort jag har. Oj, lalla. Jag har elektricitet 4. Stjärna, nej. Haha, pappa, säger jag. För jag fick en hallo. Jaha, men jag fick en swallow. Eller en wingull, kanske man kan säga. Nej, men wingull, du är bara vattentyp. Ja. Jag har elektrisk och grästyp. Men jag tar min Psyduck. Ja, men det är min tur. Du kan inte bara lägga. Jag lägger ut mer rapidiot om jag får en. Jag kan använda den här om jag får en stjärna. Mm-hmm. Så jag lägger ut den. Och jag gör så här. Att jag lägger ut två elektriska. Du har inte en chans. Ja, jag visst. För jag lägger ut fyra vattenpokémons. Det är bara vatten och vatten. Och sen tar jag ut de här och nu går jag ut. Så då vinner jag. Nej. För den som har minst kort kvar förlorar. Minst kort kvar? Ja. Då förlorar jag. Hej då. Pappa, vi är inte klara. Va? Vi ska göra en grej till. Men det är för lång video. Nej. Det är inte för lång. Det är jättelång. Nej. Hur lång är den? Den ska vara 10 minuter. 10 minuter? Typ. Alltså den ska vara typ. Kom pappa, kom. Så lång video. Ja men kom. Ja, jag är ju här. Ja men sitt på stolen. Man ska göra det. Är det har du mer i brallor? Ja. Hej, nu ska vi göra så här. Jag har en Pokémon-boll här. Ja, titta. Åh, det är en ultraboll. Kolla. En ultra. Pappa är bara så avundsjuk vad jag har. Han bara älskar Pokémon. Alltså, det där är bara slabbrig boll, fattar du väl? Det är mitt skolsudd. Det är väldigt cool. Det är ett sudd. Det är ett sudd, pappa, som man suddar med. Ja, fast man kan också ha det när man ska fånga Lapras. Ja, men vad sanan gör. Okej, pappa, nu. Så ska vi göra så här, pappa. Mm. Vi har ju kort här, det ser ni väl. Ja, i himlans massa kort, ja. Ja. 40 stycken kort. Och vi ska lägga dem i typer i ordning. Mm. Du ser väl här i hörnet, det är typerna. Ja, gräs. Ja, och vatten, då tar du elektricitet. Men då gör vi det. Ja, tar vi gräs, vatten, vatten, gräs, gräs, vatten. Du var inte slarvig. Jag är inte slarvig. Men du bara lägger ut. Det här är cool. Vad är den för något? Det är inte en gräs, det är en stjärna. Mm. Är det vanlig Pokémon? Nej, det är mega. Mm. Ja, just det, det är mega. Det är en, men du ska lägga så här en vanlig hög, sådär. Det är en speciell sort, ja. Det är en mega, som du sa, ja. Ja, FIFA-kort! Mm. Gräs. Au. Vatten. Vatten. Ja, men stäck. Vatten. Vatten. Vatten, vatten. Mm. Sluta med en exegetå. Yl. En till yl. Bryta vatten. Kolla, ja. Luft, en Dragonite.
Kolla här. Kolla här. Kolla. La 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 limbo. La ma la ma limbo.